Ganz kurz. Du får väl bara nipa lite och se vad du tycker. Jag har svårt att känna lite med handskarna. Man ser det upp i ytan. Precis. Man får göra så här. Jag vet inte om du kan så. Så är det här högre liksom än allt annat. Men jag vet inte riktigt, du vill ju ha den någonstans där. Mm. Men man fick ju räkna med att den vandrade lite också. Så frågan är liksom vart jag ska trycka. Ja, jag tror någonting sånt här. Ja, och sen är frågan då om du... Ja, jag kommer försöka trycka in den precis ganska långt, så långt fram som jag tar. För du kan ju inte trycka in där, för det blir ju för djupt, utan du är ju någonstans här. Men frågan då är inte om jag måste trycka längre ut. Det är det jag gjorde, men det är svårt att trycka här ute. Ja, det är typ det här jag kommer att vilja. Så jag kommer, ja, det är svårt att säga exakt. Ja. Jag skulle ha tagit upp en instruktion också. Jag tror inte att du ska... Nu håller handen så istället. Ja, precis. Mm. Kan du lägga ner. Ja, du får säga vart ska, tänkte du gå in med den exakt? Ja, det beror lite på, men... här kanske? Ja. Jag vet inte, det här kommer jag liksom inte åt. Här är det så mycket... Här är det svårt att komma åt. Jag kommer inte... Du behöver inte nypa, du ska väl inte nypa där jag ska gå in med nålen precis? Det väl... Ja, jag trodde man skulle nypa där man gick in med nålen för att det skulle vara lättare att få in nålen. Det är min uppfattning. Ja, jag tror att det är för att det skulle lättare då separera huden ifrån muskelvävnaden så att du lättare hamna under huden. Ja, det är det också. Men jag är van vid att du typ, alltså, där du nyper det är där du sätter in det. Mm. Mm. Ska jag ta med handsken och ta upp en bild? För du ska ju kunna hålla där under hela tiden när jag trycker in mål. Mm. Ja, du vill att jag håller under hela tiden. Ja, vi får ju se hur det känns. Ja. Men det är väl det jag har tänkt. Ja, absolut. Då håller jag tills du säger att jag ska släppa. Mm. Men vill du att jag tar med handskarna och tar upp en bild? Nej, jag tror inte vi kommer bli klokare än det. För grejen är att det är nog svårt för dig att trycka igenom nålen här medan jag nyper. Jag kanske får släppa lite. Men här ska jag kunna gå in. Ja, men det känns som det. Borde du vara. Hur lätt det var här längre upp här. Jag vet inte, om du lägger den bara emot, hur lång är den liksom? Ja, och vill du då ha den där, ja då är det ju där borta du måste gå in liksom. Mm. För här börjar ju benet, så du kan liksom inte trycka in den så långt i den vinkeln, för här är ju ett ben. Och det kan du ju inte gå emot, för då börjar ju vara nära senor och sånt. Mm. Men sen trycker jag ju upp huden å andra sidan, så att vi ska ju aldrig vara i närheten av det heller. Det ska ju liksom lekas ytligt, men det är bara värt att tänka på. Så att nej, du har nog rätt i att man måste börja gå in där borta. För annars är ju alternativet, alltså här har du ju ben och här, annars ska du ju liksom gå här, lite här mer slätt. Här kommer jag vilja gå in. Ja. Ja. Men jag då trycker... Nej, det blir inte bättre liksom. Jag tänkte att det kan nog vara svårt. Okay. Alltså jag är lite rädd att du trycker igenom kanylen genom huden igen och sticker mig när jag håller så här. Ja, men jag kom så hårt kommer jag inte trycka. Nej. Ska vi köra? Ja. Se. Nu har jag de här hårt måste trycka.
är på väg igenom. Det är bara frågan om jag vill. Och det är därför jag är rädd att du kommer sticka mig. Nu drar du i skinnet som jag håller. Bara så du vet. Nu låter jag bara sakta försöka sjunka in. Och trycket. Ska jag släppa lite här eller? Eller går det bra? Om du känner nålen. Nej. Damn it, baby. Nu känner jag nålen här. Här känner jag nålen. Där är den. Inte gå upp för djupt. Jag släpper det nu för att nu ligger den. Ja, jag håller här. Så du inte går igenom. Den är här någonstans. Men du ska inte djupare. Här har du kanten. Precis som du lyfter den lite om du är klar. Ja, precis. Ser du vart det är? Mm. Så att jag tror att jag släpper för att jag gör inte. Ja, jag kan hålla här för att hjälpa till. Mm. Jag vill få in hela nålen innan jag skjuter tillbaka. Och sen ska vi tillbaka. Så typ bara var det 13 millimeter. Ja. Där är vi kanske en centimeter. Nu är du här. Oh, vänta. Där. För när jag, den kommer ju att skjutas ut liksom. Så ja. Där måste jag kanske. Ja, lyckas du ta ett grepp eller ska jag hjälpa till? Ska jag, om jag släpper så kan jag trycka ihop den. Ja, det går. Ja. Står att man ska ha ett klick. Där, klick. Jag släpper. Mm. Jag släpper det. Nej, den sitter kvar. Eller? Nej. Nej, det gör den inte. Det där, nej, det där är den som skjuter ut. Jag tänkte också det, spas. Shit. Ska man inte torka rent igen? Nej. Okej. Alltså, nu ska man trycka. Ja. Nej. Ja. En halv minut. Så att läkaren gör så att den trycks. Det ser ut som den sitter ganska ytligt. Ja. Ja. Men jävlar vad svår det var att trycka in. Det gick jävligt tungt tills det gick. Släppte. Ja, det gick igenom hudlagren. Ja. Vill du prova att sticka? Tack. Vart satt den orange någonstans? En låsning för att man inte skulle kunna trycka upp sprutan. Jaha, det gör inget. Jag kan lägga ner en burk. Bra dyr. Nej, det är nog mest bara fett där. Vill jag? Gillar hela det här påsket. Det här bruna är ju liksom själva plåstret som suger upp.
Så värmer man det lite så fäster klistret. Sen gör man så här. Tar man den kanten. Så. Funkar då. Intressant. Ja, det var jag som lade, du kan slänga dem också eftersom jag tagit dem i bomben. Det var jag som la ut dem eftersom